ändå de stängde den. Nu, det ska inte bli bara sagt. De ser inte, de här är bara tjänstemän. Men de politiker som bestämmer, aldrig ser sanningen varför de stänger. Det är baserat på politiskt underlag. De vill sedan 30 år, de vill inte ha skolan tillsätta. Så, varför för de har en ideologi? De har en ideologi och sin sätt som istället eftersom vi sätter en mest invandrare barn som bor här. Och de kommer inte att lyssna, lyssna. Så, de som får med de är svenskarna. De är borta till svensk, inte... Nu, ska göra är så här. Vad vi ska göra? En är vi ska göra från station. Visa att vi inte accepterar att de stänger och försöker stänga skolan. Så, kan vi... Jag vet att det är många som har frågor. Ett ögonblick, vi tar en i taget och ställa en fråga. Jag ska försöka besvara den. Beroende på vad det är för sen. Du har viftat med. Nu har vi fått som föräldrar jättekort varsel. Skulle ni våga gå till Lönsta skolan och alla svenska föräldrar ge den där korta varsel och säga efter 10 dagar ni måste söka en annan skola till era barn? Det där första, alltså 90% har jag själv svaret att nej, ni skulle inte våga det. Men andra frågan. Om vi vägrar att flytta våra barn, vad ska ni göra då? Jag sa inledningsvis att jag beklagar verkligen själv att det är så kort om tid. Och det är det tyvärr, därför att det här har blivit klart nu, uppgörelsen då. Eller förslag till beslut i 3 juni. Vad har barnen med infördare att göra? Nej, det köper jag inte. Det är en försäljning som ska godkännas av fullmäktige. Nej, så de ska godkänna. Nu ska jag säga, du har en fråga här också. Ja, förlåt. Här slängs inget i papperskorgen, det kan jag garantera. Semla är någonting vi jobbar med i våra kommunala förskolor. Jättebra verksamhet. Men det är så att huset ska tömmas därför att de nya ägarna ska in och renovera. Vi har plats både i Fisksätra och vi har också på våra andra skolor. Var någonstans här, Niklas? Ja, det är vi kommer göra vad vi kan för att underlätta att man får hålla ihop grupper om det är önskemålet. Så är det. Speciellt i förskolan. Varför ni fattar beslut? Utan vi vet, utan föräldrar vi vet, varför ni tagit en gång beslutet? Som jag sa. Som ni säger hela tiden, ni diskuterar, eller hur? Politikerna de diskuterar, eller alla skolan diskuterar. Varför ni en gång fatta beslutet till skolan? Beslutet kommer fattas om ett par veckor. Varför? Det betyder vi invandrare som jag ska säga. Vi vet inte regler i Sverige och ni säger hela tiden samma sak. Men de som född här i Sverige, mina barn de 3 här född och de gick samma skolan här etc. Det är bäst skolan som alla gick här, den här skolan, 25 år,
jag känner de som säger till mig, kan du gå till fiskeskolan? Nu, en gång, varför ni inte utan diskutera, inte ni från föräldrar, ni vet ingenting, stäng en gång, varför? Vi bor i Sverige. Till exempel, vi är från Afrika, jag bor inte i Afrika. Det betyder korrektvis till svenskarna som de född här i Sverige, barnen. Om även jag är invandrare, vänta, om jag även jag är invandrare, jag kan inte regler, helt svenska regler. Mina barn, de ska fatta, imorgon de ska växa upp, de ska fatta hela, som ni gör till barnen. Det går inte utan ingenting, ni ska bara be en gång, skolan stäng. Det är kort varsel, men under senare har man lagt ner 500 skolor i Sverige på olika håll. Både framförallt i områden utanför storstadsområden. Om här går svenskarna, ni ska göra så till alla föräldrar svenskarna, aldrig. Ni kan inte göra som ni gjorde till oss. De skulle åka. Nu ska jag säga, vem har jag gjort? Varsågod.